Göteborg har ju både det som är det höga och fyrtornen, men också det småskaliga. Och i den här kontexten så blir ju Karlatornet verkligen den här nya delen av en skyline som nu växer fram. Och som kommer bli en ny bild av Göteborg. Karlatornet byggs på Lindholmen, mitt i Göteborg. Nordens högsta hus kommer att förändra stadens visuella uttryck. Men vad kommer Karlatornet att få för betydelse för staden, dess invånare och som destination? Göteborg står ju inför både det här att vi måste växa kraftigt för att det är en växande stad med stor dragningskraft. Men också att vi måste göra om stan för att göra den mer hållbar. För vi har byggt den med väldigt bilfokus. Men jag tänker att vi har vuxit ända sedan 1984 egentligen. Det är bara att nu växer vi på ett väldigt synligt vis i och med att vi får täta i de här delarna som ligger väldigt nära stadens mitt runt älven. Det är lite slabbigt kan man säga att stadens centrum är på väg från Brunnsparken och kanske hamnar mitt på bron efterhand. För att vi blir då en stad på båda sidor om älven, vilket mer tydligt. Det är ju en sorts referenspunkt i staden och det är en sorts identitetsskapare också på det viset. Jag kan bara jämföra med Malmö där jag arbetat en hel del. Turning Torso, trots att den inte ens går att åka upp i, så har ju Malmöborna tagit den till sig som en symbol för Malmö. Den här stadsdelen här, Lindholmen, börjar ju bli en riktigt bra destination för företag och med riktigt bra nästan central business district hyror och sånt va. Det här är här som det liksom utgår ifrån på Hisingen lite grann här nu när det utvecklas. Och det är schysst och det är bra. Göteborg ligger högt på listorna runt om i världen som destination och besöksstad och attraherar både turister och investerare. Vi arbetar för att få fler att upptäcka och välja Göteborg. Alltså Göteborg är en fantastisk destination. Och det innefattar ju mängder med saker skulle jag säga. Alltså allt ifrån att vi har ett geografiskt läge som ligger nära havet, vi har älven, skärgården och naturen. Och där mitt i där ligger en härlig stad med ett otroligt brett utbud av allt från kultur till mat till också då fantastiska människor. Och här är ju Karlatornet och hela Karlastaden ett väldigt bra tillskott till den bilden av Göteborg och att det skapar ännu mer uppmärksamhet för oss internationellt. Jag tror att Karlatornet kommer att bli som ett utropstecken mitt i den nya staden som byggs och växer. Och vi göteborgare tror jag kommer att känna oss väldigt stolta för Karlatornet. Och en ny plats att besöka som också blir som en utsiktsplats där vi får ta del av hela Göteborg. Och här blir ju Karlatornet som en sån här visuell symbol för både stadens utveckling men också för framtidstro. Det finns en mängd ikoniska byggnader runt om i världen. Hur viktiga är dessa byggnader för sin stads identitet och varumärke? Man brukar säga att när det gäller en plats och en stad så finns det olika saker som blir det man kallar för de här hårda attraktionsfaktorerna. Någonting väldigt tydligt och klart och som finns i stadsmiljön. Så en byggnad är ju utifrån det perspektivet en viktig del. Tar du till exempel Eiffeltornet och du kommer till Paris och bara, wow, vad händer här? Det är en väldigt udda företeelse och ser väldigt speciell ut. Och den bryter ju alla normer hur du liksom tänker dig en byggnad. Och det tror jag är just det här disruptiva momentet. Det vill säga du blir överraskad. Det händer någonting med dig och du börjar fundera. Och det är inte alltid du säkert behöver gilla det. Men det är annorlunda och unikt i sitt uttryck. Och det kan ta tid att smälta det. Men sen blir det också en sån här fascination över, ah, vad coolt, vad fräckt, det här är annorlunda, vad spännande det blir. Om man ska nå den här disruptiva momentet så handlar det också om något som väcker starka känslor. Och vi gillar ju det här som väcker starka känslor. Och det kan ju vara både positiva men också negativa. Att det blir helt enkelt en snackis, ja, men gillar vi det eller gillar vi det inte? Troligtvis så kommer de flesta över tid tycka att ja, men det är ju faktiskt rätt så coolt.
En unik byggnad som verkligen är unik till sin karaktär på väldigt många olika plan och som är först i sitt gebit liksom att sticka ut har absolut en positiv kraft och en möjlighet att bli den här ikoniska identitetsbäraren. Så det känns som att den lirar väldigt väl med det varumärkeslöfte som vi har för stan och alla verksamheter som finns här och även människorna som bor på den här platsen. Färdigställandet av tornet pågår för fullt och det är hög aktivitet både ut- och invändigt. Kärnan är färdig och man slutför de sista bjälklagen. Fasaden har passerat twisten och snart ska Karlatornets så kallade krona med de allra översta våningarna byggas. I de nedersta lägenheterna är det dags för slutbesiktning innan inflyttning som startar i slutet av augusti. I serien Tornet följer vi hela bygget av Karlatornet. Resan mot toppen börjar närma sig sitt slut. I början av sommaren så kommer tornet nått sin fulla höjd på 246 meter. I nästa avsnitt av Tornet får vi en inblick i hur det blir att bo i Nordens högsta byggnad med Göteborgs bästa utsikt och hur de färdiga lägenheterna kan se ut.